Titelspåret från vår andra låt som handlar om en elak djävul som heter Angel's Bane. Vi har ju precis släppt en ny skiva, eller den är 20 april är det release-datum, men den finns här att förköpa, de som är sugna. Och här kommer ett smakprov från den som heter A Warrior Reborn. We'll be right back.
Vi tänkte köra en annan stänkare från nya plattan. Men kände att det var dags för lite tunggung. Så... snart så tänkte vi köra en liten hårdare men tyngre låt. Och den heter Bones Alley. Konserterna och de bara, åh nu kör vi en ny låt till och de snack. Men vi kör en tredje ny låt. Den här heter Nightmaster och den går ganska fort i alla fall. Yeah.
next year.